Vi är ett par som heter Bernt och Inga-Lill Erlingmark. Vi har 4 grabbar som är mellan 21 och 29 år gamla. Och en fosterson som är 17 och är kurd. Jag jobbar som projektledare på ett måleri och har många andra strängar på min lyra bakom mig. Är sportintresserad, älskar människor. Och det är samma med frun, att hon älskar människor. Mm. Jag blev ju frälst som 20-åring och kom utifrån och blev löst och befriad ifrån väldigt mycket. Och mitt kristna liv, det blev totalt radikalt. Och så att jag gick ju bibelskolor och sen gick jag ut som evangelist och var verkligen en själavinnare. Och när jag, innan då när vi bodde här ute, så har jag bett till Gud att jag ska få vinna eller prata med en människa varje dag. I tvättstugan, när jag var ute med barnen och så. Och jag fick det. Jag fick verkligen prata. Jag såg öppningar överallt. Och sen känner jag, sen kom ju den här bitterheten och kritiken in då. Och jag bara drogs ut mer och mer. Man kände att man var kanske bänknötare i församlingen och man hade inga uppgifter. Och jag hade dragit mig tillbaka av olika orsaker. Och vi hade hamnat utan cellgruppsgemenskap och sånt här. Jag började tänka sådana tankar som jag gjorde innan jag var kristen. Jag tappade glädjen, jag tappade lovsången som jag känt så mycket för under hela mitt kristna liv. Det bara försvann. Och då förstod jag ju att jag hade blivit ljum. Och jag trodde väl aldrig att jag skulle uppleva det. Som hade varit så tänd och varit skolevangelist. Och... Nej, det blev liksom en chock för mig när jag kom underfund med det. Att jag hade blivit ljum. Och det, nej, det vill jag verkligen inte vara. Jag fick det här ordet att en liten surdeg syrar hela degen. Och då tänkte jag, ska jag vara den surdegen? Nej, det här håller inte. Utan jag bestämde mig för att jag måste lämna församlingen. Så att jag hade bestämt mig att jag skulle gå ur församlingen när vi åkte ner till församlingen. Men vi älskar ju människor och vi vill ju beröra människor. Och vi sökte ju hjälp till slut. Till våra pastorer. Och fick lasta av oss allting ordentligt. Och de bara lyssnade. Och sa, gör inga drastiska beslut. Nej, vi låter det vara ett tag. Och sen så gick det på rätt håll. Mm. Och vi kom tillbaka till Gud och liksom... Jag fick frid igen och så småningom uppgifter. Och sen var jag på ett möte och skulle lyssna på en av våra pastorer som skulle prata om din stad. Mm. Och jag gick dit och jag lyssnade och bara fick, det här ska vi göra. Så jag bara kuta bort till en av tjejerna då, som hade hand om det här och sa att det här vill vi göra. Och innan jag hann och ångra mig. Och sen berättade jag för Bernt att nu har jag anmält oss till Street Mission här. Och vi ska börja på lördag. Och på den vägen var det. Och det var ju absolut det bästa vi har gjort alltså. Street Mission, det är att vi står nere på stan på flera olika ställen. Och serverar kaffe och en kaka och ett leende. Jag kommer ihåg första gången jag hörde talas om Street Mission då. Då sa jag att gå ut och servera kaffe och en kaka och med ett leende, med ett stort leende. Så att det gjorde vi, det började vi med. Alltså det, för det första är det en väldig glädje när man väl står där. Och man får ögonkontakt med människor, alla de sorter. Och spontant kommer det jätteofta folk fram och bara säger... Vi kanske inte håller med om vad ni står för och allting. Nej. Men vi älskar att ni är här. Och vi tycker så mycket om er. Får vi krama er? Så är det en del som säger ibland. Och han eller hon eller du som ser detta. Du vet ju vad du tycker om att göra. Och det finns ju plats för dig i församlingen. I någon verksamhet. Mm. Det finns ju så mycket olika saker man kan göra. Barn, ungdomar, gamla. Mm.
whatever. Och det är viktigt att hitta en uppgift. En uppgift i församlingen. Mm. Så att du kan glömma bort dig själv. Du ger en tid till andra människor till en uppgift. Det är jätteviktigt. Du blir av med en massa egna problem också. Ja, absolut. Så är det ju. Absolut. Den som ger, han får. Polisen uppskattar oss. Krogägarna uppskattar oss. Sociala myndigheter uppskattar oss. Så att, alltså, vi gör ju någonting för vår stad. Vi håller lugn och ro på stan. Plus att människor får prata om något väsentligt. Om de vill. Vi tar oftast inte första steget. Utan människor får ta första steget. Vi vill absolut inte pressa på dem någonting. Då kommer frågan direkt. Varför står ni här när det är så kallt? Ni kunde ju vara hemma. Får ni pengar för, säger de? Ja, för då skulle det vara bekvämt att vara hemma. Men alltså, och det ger så mycket mer. Och då är det så kul att säga när de frågar då, varför gör ni det här? Och då tittar jag dem stint in i ögonen och så säger, därför att jag älskar er. Jo, vi träffade en man i lördags. En äldre man, 50 plus 50 kanske. Som berättade att han har blivit frälst. Och det är bara här om veckan. Och det är någonting som inte vi visste om, men det är genom Street Mission. Vi är ju många olika team ute. Och det var jättekul, för att han har vi sett lite då och då. Och han har ju träffat många andra team också. Och nu hjälpte han till för fullt i en konferens som vi hade i församlingen. Och verkar jättelycklig. Jätteskoj. Mm. Så att det syns att det bär frukt. Alla sår lite frö här och var. Och så blir det resultat. Går inte och bär på kritik och bitterhet. För det bär inte med sig något gott. Tvärtom. Du bara drivs ut. Mörker kommer över dig. Och massa negativt. Och det är inte det du vill ha. Utan sök hjälp. Trampa på din stolthet. Så ska du se att du kommer få livet tillbaka.